utnyttja det lokala nätverket som finns. Det finns ett innovationssystem lokalt, utnyttja det. Så man får en lokal supporterklubb som hjälper en, som man inte är själv. Tror jag är väldigt viktigt. Och sen vara uthållig och tro på sin idé och vara fokuserad på det. Man behöver hjälp. Det är, så man, det, är det vi börjar. Vi pratar med Almi, vi pratar med i Uppsala har vi något som heter en inkubator. Det finns på många ställen, Uppsala Innovation Center. Gå dit och prata, man pratar med banken, man pratar med andra, lyssna på hur andra har gjort. Så att det gjorde vi. Och sen Almi gav ett litet bidrag och sen fick vi lite bidrag från Innovationsbron. Sen fick vi några från Vinnova ett antal bidrag och sen fick vi några affärsänglar som investerade pengar i bolaget. Så sammanlagt har det blivit nästan 6 miljoner. Framtiden, ja, det är att vi just nu håller på att förhandla den första kundkontrakten. Vi har ute offerter och hoppas landa någon av dem snart här. Så att det är väl, och sen är det ju sälja, att upprepa det här naturligtvis så här och sälja fler och fler på en internationell marknad.